Elisha Robinson, 23, och Jay Sheridan, 25, från Queensland i Australien, hade tagit med sig sin 8 månader gamla dotter Liliana på en 3 veckor lång semester i Thailand. Med på resan var även Elishas föräldrar. Solsemestern började bra, men tog plötsligt en fruktansvärd vändning när Liliana en morgon vaknade med extremt hög feber. Min moders instinkt sa att något var fel, så runt lunchtid så tog jag, Lilianas pappa och min mamma. Pappa henne till sjukhuset i Patong där vi fick hjälp att få ner hennes feber, säger Elisha till läkarna, uppmanade Elisha att ta en kalldusch med Liliana om hon skulle bli varm igen. Familjen åkte tillbaka till huset de hyrde och till en början verkade Liliana må bra. Lilianas kropp såg helt blåslagen ut, bara timmar senare så vände dock allt igen. Liliana blev kokhet och Elisha tog med sig henne igen i duschen där hon satte på kallt vatten för att svalka av dottern. Hon började bli blå och lealös och det kändes som hon höll på att dö i mina armar. Elisha fick panik och sprang ut på gatan, tätt följd av sin familj. Av en slump råkade en ambulans befinna sig runt på gatan och Liliana fördes till sjukhuset i Patong igen. Läkarna där hade dock inte aning om vad Liliana råkat ut för och den lilla flickan skickades vidare till det större sjukhuset i Phuket. De började göra en massa olika tester och efter 24 timmar såg Lilianas kropp helt blåslagen ut, säger Elisha till Café Mom. Hon fortsätter, jag kunde inte ens titta på henne utan att kollapsa. Vi trodde att hon skulle dö, familjemedlemmarna turades om att vaka vid Lilianas sida på sjukhuset och efter 2 dagar på sjukhuset fick de svar på vad Liliana råkat ut för. Ett sår sprack upp och det visade sig att den lilla flickan fått en meningokockinfektion. Meningokocker är en grupp bakterier som bland annat kan orsaka hjärnhinneinflammation. Alla människor kan drabbas, men yngre barn och unga vuxna får det oftare än andra. De sa åt oss att förbereda oss på det värsta, säger Elisha till Café Mom. Eftersom inkubationstiden är 10 dagar kunde inte läkarna säga hur och när Liliana fått infektionen. Efterlyste blodgivare på Facebook den 31 oktober genomgick Liliana en operation för att ta bort den döda huden och den var framgångsrik. Det finns dock fortfarande en risk för nya infektioner. Liliana drabbades även av brist på blodplättar. Antalet sjönk från 135 000 till bara 15 000 och hon var i desperat behov av blod. För att inte Lilianas kropp skulle avvisa blodet behövde de hitta en perfekt match, någon med blodtypen 0-negativ. Mamma Elisha hade den blodtypen men fick ändå inte ge blod eftersom hon inte varit i Thailand minst 6 månader. En regel sjukhuset vägrade rucka på. Elisha skrev ett inlägg på en lokal Facebook-sida där hon vädjade om hjälp. Min dotter håller på att dö. Hon behöver blod av typen 0-negativ. Snälla hjälp mig, jag får inte förlora min baby. Tack vare den enorma spridningen av inlägget dök över 1000 människor upp för att donera blod och hjälpa Liliana. Jag kan inte fatta att det finns så många underbara människor i världen. Ni har räddat min baby, tack, säger Elisha. Elishas uppmaning till andra föräldrar, lita på er instinkt. Familjen har kommit hem till Australien igen. Nu är det bara att vänta och se hur Liliana reagerar på den behandling hon fått och kommer att få. Läkarna tror fortfarande att hon kan förlora höger ben, säger Elisha till Elisha Robinson, går ut med sin berättelse för att skapa uppmärksamhet kring just meningokockinfektioner så att andra föräldrar kan skydda sina barn. Jag vill att föräldrar ska lita på sin instinkt. Om något inte känns rätt kräv att läkarna gör en grundlig undersökning. När det gäller just meningokockinfektioner så behöver inte barnet ha utslag. Det kan komma senare. Vänta aldrig om du misstänker en meningokockinfektion, för varje sekund räknas.